Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga kortfilmen Bara lilla jag. Redan efter man läst titeln så vet man att det är dags att plocka fram grät-grät-näsdukarna. Detta är ännu en viktig och lärorik film ur ett barn- och ungdomsperspektiv. Och just den här filmen handlar om, låt mig dra en lapp på ungdomsproblemhatten här, ätstörningar. Den handlar om Eleonora som går på ballett, men hennes liv är bara svårt. Hon har anorexi och tror att hon måste svälta sig själv för att bli en bra dansare och känna att hon passar in. Så det är typ en lågbudgetversion av Black Swan, fast med barn. Detta är ett gymnasiearbete och då kan man ju tycka att man sparkar in en öppen dörr om man kritiserar den. Men detta är inte vilket gymnasiearbete som helst. Den har nämligen fått fucking 700 000 visningar och 900 kommentarer som nästan alla säger: "Oh my god, detta är den bästa filmen någonsin! Jag grät så mycket!" Någon random tjejs gymnasiearbete har alltså fått fler tittare än de flesta storfilmer som går på bio. Det är fan inget litet åstadkommande. Jag menar, mitt gymnasieprojekt har ju fortfarande bara 20 000 visningar. Som flickan sa. Okej, det kanske finns en anledning till det. I alla fall, låt oss börja glo på det här mörket. Filmen börjar på en balletträning. Just det, Eleonora, vi ska äta på donken. Vill du följa med? Vill du inte äta på donken? Du är död för mig. Väl hemma i 69-huset vägrar hon att käka middag också. Jag skickar inga mer pengar till den ungen. Ja, hade det varit Elias så hade du inte... Ja, men Elias, han sköts alltid. Här ska man då fokusera på hur Eleonora känner att hennes föräldrar ignorerar henne och bara pratar om hennes syskon. Men det enda jag kan tänka på här är vad fan det är de äter till middag. Pasta, brunsås, gurka, paprika och några torra köttbitar. Det var inte gott. Va? Vad sa du om min brunsåspasta? Men du brukar ju älska den här maten. Du brukar ju älska den här konstiga maten som ingen i verkligheten äter. Har du gått ner mer i vikt? Okej, kanske lite. Men jag vill inte se ut som ett monster. Lilla hjärtat, du är inget monster. Du är ju lite ful och äcklig som oss andra i familjen, men ett monster är ju lite att ta i. Ät lite nu. Ja, Tilla valde att åka till Amsterdam med sina hippievänner. Men Elias, ja, han sköter sig. Han går den här ekonomikursen. Fan, vilken naturlig dialog. Ja, vår son går ju den där ekonomikursen. Ja, jag vet. Jag är hans mamma. Jo, men det vet ju inte de. Eleonora slänger maten i besticklådan och går in på sitt rum utan att ha ätit någonting. Det här är fan allvarligt och det finns bara en lösning. Ge henne Big Mac på dropp rätt in i blodet! Mamman tar sen med henne till doktorn som uppenbarligen tycker det är jävligt skoj att vara med på film. Jag är rädd att Eleonora lider av en sjukdom som heter anorexia nervosa. Nej, det kan inte vara möjligt. Hon äter ingenting och tror att hon ska bli ett monster av att äta en pastaskruv. Det kan inte vara möjligt! Vi bokar in en tid redan nästa vecka så jag får träffa Eleonora igen. Blir det bra? Ska du göra det på den avstängda datorn i bakgrunden eller? Tack för idag. Alltså, du har precis diagnostiserat en tjej med anorexi. Sluta se så jävla glad ut. De kommer hem till pappan som låtsas steka köttbullar, men Eleonora vill fortfarande inte äta. Tyst. Va? Tyst. Vem pratar du med? Tyst. Du menar mig? Förlåt. Detta är ju antagligen här för att visa vad hon tänker om sig själv, precis som i ett par andra scener där hon ser sig själv i spegeln och säger: "Monster." Men det blir bara forcerat. Nästa dag får vi ett träningsmontage där hon lyssnar på lite klassisk blues som säkert ska spegla allt hon känner och tänker nu. Mitt liv det suger. All mat känns som gift. Jag hatar min kropp. Den är så fet, full och fet. Ja, det är en anorektik och blues. Men jag snurrar bättre än hon i Black Swan. Ja, så det är ju något i alla fall. I det här montaget tränar hon ballett. Men jag har lyckats hitta bevis som totalt kommer förändra er syn på den här filmen. Det är ju inte Måsarna här. Det är ju en annan tjej. Oh my god, fucking exposar ni er själva, era jävla idioter. Jaja, hon försöker träna men kollapsar hela tiden för att hon inte ätit någonting. Och efter träningsmontaget är hon tillbaka hos doktorn. Vad tycker du om skolan? Den är okej. Bara okej. Alltså, det normala är ju att tycka att skolan är skitrolig. Något måste vara allvarligt fel på dig.
Jag räknar med att se dig varje tisdag och torsdag veckorna framöver. Tack för idag. Ja, och sen ska du få ett recept på din medicin också. Det är ett rabatthäfte på Donken. Köper du en Big Mac får du en cheeseburger på köpet. Och sen får vi ett till träningsmontage. Det kommer komma 3 representanter från en dansskola i England. De ska kolla ifall det finns några duktiga svenska dansare. Och eftersom du är den enda som är här och tränar så får du jobbet. Seriöst, vad fan har de andra tjejerna tagit vägen? Har de bosatt sig på Donken eller? Ska inte du äta idag heller? Nej, jag äter en god bok om man säger så. Sen är det dags för hennes audition. Av någon anledning har de lagt en stabilizer-effekt på helbilden på dansskolan här. Det är fan någonting som jag tycker att fler filmer borde ha. Och den här recensionen också. Bara kolla här. Mycket bättre. Jaja, Eleonora stuntar vill börja dansa, men mitt i numret kommer det en ful warp-effekt som gör att hon kollapsar. När hon vaknar igen är hon på sjukhus. Vad heter du? Ella. Nu tänker man att Ella är ett smeknamn för Eleonora, men nej, så enkelt ska vi inte göra det. Eleonora kallar sig själv för Ella när hon kommer in på sjukhuset för att hon vill byta identitet typ. Så att hon ger sig själv ett smeknamn. Man fattar inte riktigt. Nej, det gör man verkligen inte. Jag har bokat in en tid lite senare i veckan sen, men om det är någonting som du undrar så är det bara att ringa, okej? Okay? Sen går psykologen ut och inkommer filmens comic relief, Tess. Jag heter Tess. Jag är i alla fall här för jag har opererat min fot. Jag fastnade med den i ett hål i ett berg. Jaså, du är en sån. En huran? En spinkis. Kalla mig inte det. Nej, om du inte vill bli kallad får du väl tupp och gupp några kilo nu. Tupp och gupp? Tupp och gupp. Okej. Okay. Älskar rumskompisen! Hon är så positiv! Jag älskade bara rumskompisen första gången jag såg henne. Haha! Rumskompisen är ju underbar! Okej, tag down a bit. Hon läser fucking Kalle Anka och har en Frozen-kudde. Det är ju inte riktigt komiskt geni vi snackar om här. Egentligen dock, de visar ju tydligt att Eleonora hamnat på anorexia-avdelningen. Så varför delar hon rum med någon som brutit foten? Och varför sitter det en massa silvertejp här på väggen? Har de försökt dölja något som skulle avslöja att det här inte alls är ett sjukhus? För jag är ledsen, det syns jävligt tydligt ändå. På natten ska hon gå på toa, men hon trillar ihop igen. Jävligt snyggt att hon trillar framåt mot dörren. Och i nästa klipp så ligger hon på rygg vid sin säng. Läkarna kommer in och sätter en slang i näsan på henne som pumpar in barnäsås eller något. Och efter typ 5 sekunder går de igen. Är hon okej? Okay? Ja, hon mår bättre. Hon höll precis på fucking dö och nu bara, hon mår säkert bra. Hej då! Var det du som ringde till sjuksköterskorna? Nej, hon bankade bara på väggen. Ni kanske borde uppdatera replikerna efter det som faktiskt händer i bild. Tack. Tack för att du räddade mitt liv eller något. Jag bryr mig inte. Vi har nu kommit ungefär halvvägs igenom filmen och ärligt talat så har det faktiskt varit bättre än många andra filmer i den här genren. Det är ett bra tempo och det är lätt att hänga med i allt som händer, så det är inte rakt igenom rövdåligt. Ja, nu känner man generös idag. Men det är nu som filmen börjar gå ut för. Först förklarar Eleonora exakt varför hon känner sig utfryst och ensam i skolan, på balletten och hemma. Och sen går psykologen pedagogiskt igenom hur detta lett till hennes anorexi, vad anorexi är, hur Ella ska tänka för att bli frisk och så vidare. Det går från att vara drama till att bli en jävla PSA. Ett annat problem är att någon jävel hela tiden rör vid mikrofonen i den här biten. Om vi konstant tänker att vi inte passar in, så gör vi inte det heller. Likadant om man tar det tvärtom. Jag stör mig fan mer på det än något annat just nu. Tycker du det här låter bra? Hör ni vad jag säger ordentligt nu? Det är ännu bättre nu. Jaja, Eleonora har nu börjat gå i terapi och försöker lära sig att äta mer. Men hon har fortfarande svårt för det. Jenny, jag åt igår. Massor. Snyggt att psykologen vaknar och kollar på telefonen innan den ens har börjat ringa. Och också snyggt att ringsignalen låter som att det kommer från ett annat rum. Medan Eleonora är på sjukhuset ringer mamman till syrran som drog till Amsterdam. Jag hör det inte, det är någon jävla indie-musiker som vill ha med sin musik i filmen. Och förresten, jävligt snygga bilder på Amsterdam måste jag säga. Man ser ju verkligen de pittoreska husen och kanalerna här. Det är inte alls bara någon random park de filmat i. Min familj kommer hit. Är inte det bra? Nej, min syster ska med. Så fort hon kommer in om dörren så kommer allting bara handla om henne. Hallå! Hej! Hur är Amsterdam?
Ja, det är jättebra. Ni verkar ha haft så lite jobbigare här hemma. Av alla barn, varför Eleonora? Alltså, du menar att du hade hellre velat att det var jag? Jag vill inte ha dina pengar! Ja, men du tar ju emot dem! Eleonora hade ju för fan rätt. Sen syrran kom innanför dörren har ju filmen bokstavligt talat bara handlat om henne. Hela familjen går nu i gruppterapi och de inser att Eleonora beter sig som hon gör för att hon alltid blivit ignorerad. Varför skulle hon vilja bli frisk om hon vet att det innebär att ni återgår till att ignorera henne? Elias fick bekräftelse. Tilla fick uppmärksamheten. Men jag fick inget. Inget från dig och inget från mamma. Jag tyckte jag hörde dem prata och sen blåste det lite. Nej, det var nog bara lite drag. Efter det här börjar Eleonora i alla fall bli bättre. Hon äter självmant och börjar bekämpa sina tvångstankar och kan snart åka hem igen. Och sen är filmen slut. Så det där var bara lilla jag. Första halvan av den här filmen är ändå rätt okej. Med tanke på att det är ett gymnasiearbete så är det bra tempo och flera av skådespelarna har mer inlevelse än i många andra filmer på den här nivån. Vilket nog säger mer om de andra filmerna än den här egentligen. Men efter halva tiden kör filmen ner i ett dike och blir kvar där. Inget händer på 20 minuter förutom att de långsamt och pedagogiskt förklarar vad Eleonoras problem är och man tappar det minimala intresse filmen lyckades bygga upp i början. Att halva filmen är en jävla PSI hindrar dock inte dem i kommentarerna från att fucking älska den. Oh my god, det här är så dramatiskt! Oh my god, gör en del två! Grym! Oh my god, kommer en del två! Bästa filmen ever, typ Hacksaw Ridge är lite bättre. Se här, en psykiskt sjuk film! Jag vet att jag är väldigt okunnig, men vad är anorexia för sjukdom? Filmen spenderade bokstavligen halva tiden med att förklara det ord för ord, jadoofus. Något jag tänkt på ett tag, kommer du någon gång ha en fanträff? Jag ska lätt på den fanträffen. Bara lilla jag-squad, represent! Vilken sjukdom. Det är som man vill göra självmord. Maten är viktig för livet, utan mat man dör, och livet är skönt. Den här personen har verkligen knäckt livets kod alltså. Det bästa här kommer dock ifrån en video där filmskaparna själva svarar på kommentarer filmen fått. Varför hjälper inte de som filmar? Jag fattar inte. Alltså menar ni hjälpa henne för att hon är sjuk? Eller? Jag förstår inte riktigt vad de menar. För att hon är inte sjuk på riktigt, så det är därför. Det är inte så att vi har tagit en sjuk person och sen bara haha. Sjuk så filmar vi. Det här memet spred sig som ett jävla virus alltså. Men jaja, enligt filmens ljudkille får filmen 10 av 10. Så därför får den 10 av 10. Mitt liv det suger. All mat känns som gift. Jag hatar min kropp. Den är så fetfull och fet. Ja, det är den är riktig och blues. Men jag snurrar bättre än hon i Black Swan. Ja, så det är ju något i alla fall. All mat känns som gift. Jag hatar min kropp. Den är så fet, ful och äcklig, fet och ful, ju. Där är en... typ så.